uppmärksammas ytterligare. Jonas jobbar med den frågan just nu. Tobias Hussein jobbar sig framåt i banan i den här situationen mot Mikko Albornoz. Den slutar med frispark. Förstår och heller inte van att spela med Olsen. Självklart på träning, men matchsituation så har han oftast dykt upp där tillsammans med Dahlin. Och här ska han kampera ihop med Filip Helander också, då mitt backskollega. Chiloan Hamad, utropstecken i Malmö FF. Albornoz tillbaka för Hamad, en väl av. Ja, och Malmö visar tydligt vad de vill. Hand på bollen och så sätter igång den bara. Vill dra upp tempot, vill göra det svårt för Göteborg att hinna med i sina överflyttningar i det här blocket vi har tjatat om lite grann nu med defensiva block. I backlinjen som gör sina första minuter i Allsvenskan det här året. Hjalmar Jonsson, islänningen, som ju har mängder med säsonger i Göteborg. Med att SM-guld 07. Och så Pontus Jansson då i Malmö. Det är lite lika förutsättningar i någon mening. Sköna utmaningar för båda också. Kan tänka mig trevligare match att komma in och möta Malmö och Chiloan Hamad och hans kunskap. Får han ensam och övergiven långt ute på högersidan. Nu söker sig bollen i alla fall närmare honom för det är Jonas Albornoz. Halstid, där blir han upphunden, uppäten, uppkäkad. Efteråt, flera sekunder, så var han fortfarande i konversation med spelarna. Kommunikation är ju viktigt, inte bara för spelarna. Ricardinho står där uppe till vänster i bildkanten just nu, utanför spelet. Malmö FF saknar alltså. Nu har alla varit involverade i någon situation i matchen. Ja, var en ganska tempo. Filip Haglund har varit involverad i 99% av alla dueller här på mitten. Han är outtröttlig och gör ett hästjobb. Och det är klart att han är inställd också på att få ta ett ännu större ansvar när Gerci kommer in som en mindre fysisk spelare än vad Johansson är. Som han normalt har spelat med under säsongsupptakten här. Mikko Albornoz. Bollen hamnar på pannan hos Kjetil Wähler. Knuff i ryggen från Albornoz tycker en del. Sam Larsson får se spelet gå vidare. Det är stor glädje för klubben och dess anhängare. Albornoz. Chiloan Hamad. Det är lite kontringsläge här. Tokilo Ranti möter Kjetil Wähler. Vad gör han av den här situationen? Det finns inte så många ljus på i straffområdet, men Ranti kan räcka långt själv. Tokilo Ranti! Och har ni sett? Han gör det på egen hand! Lander med en liten törn i sidan på Hannes Stiller här i målskytten. Tokilo Ranti. På läktarna på utsålda gamla Ullevi. Mikko Albornoz. Malmö fortsätter att ha initiativ. Simon. Pass bra man mår i Malmö. Och Malmöklacken tar över hoppandet på gamla Ullevi nu. Det ser brutal ut i sin Hannibal Lecter-mask. Hjalmar Jonsson. Fin teknik på honom och vi vet ju vad Sam Larsson kan göra. Försöker trä in den där bollen, men det känns att vara på fel sida om han är stilla. Han är väldigt duktig på att kliva in precis så att han kliver in i linjen på den killen som försvarar. Och därmed blir han faulad ofta och ja, självklart är det frustrerande, speciellt när man ligger under. Har ersatts av idag fyllandes 19 år, nummer 32 Paco Nate, som gör sin första allsvenska match från start. Han har två inhopp på kontot. Tokilo Ranti på rätt sida. Oj, säger Jon. Han gör det två gånger dessutom. Det är Tokilo Ranti utmanar. Han är ju inte högerfoten! Det kan man inte tro! Fint växelspel som mynnar ut det där avslutet. Se på reprisen hur ensamma de är. Brottar fotboll som den här gången hamnar på pannan hos Mikko Albornoz nu. Det är antingen Gerczyk eller Haglund iväg i djupledslöpningar. De har försökt ändå. Mikko Albornoz. Mottagning. Albornoz. Eriksson tillbaka som just nämnde. Mikko. Tern är över på högersidan nu. Han var på bollen en stund. Hamad, Mikko Albornoz. Tern, Hamad. Det är en fint spelare på liten yta, men vi börjar kunna det där nu. Men de fortsätter. Oj, oj, oj! Hussein tröttnar och går rakt in och smäller på Mikko Albornoz och kommer att bli varnad. Han tröttnar i den situationen och plockar upp kortet, men verkar väldigt lugn efteråt i alla fall. Friberg var mer upprörd. Ja, han tar den varningen Hussein rakt in och vet mycket väl vad han gör där. Albornoz hinner se i ögonvrån vad som är på väg att hända och lyckligtvis hinner lyfta fötterna ur marken och därmed inte ha tryck på dem så att de fastnar kvar i gräs. Utanför spelplanen. Mikko Albornoz tar emot från Friberg. Det blev överstegsfintande. Vilken reflexräddning! Albornoz tar med sig bollen för en kontring. Kan han vända spelet? Han petar mot Chiloan Hamad och han håller.
Mycket skickligt av Mikko Albornoz som säkert tar med bollen på bröstet. Och... Hamad och Albornoz. Så snyggt kort av Albornoz och Hamad. Kommer snart en IFK-spelare tröttna kan man tro när Malmö-spelarna med fin teknik håller bollen i spel. Och dessutom får inkastet med sig en gång till. Malmö håller, IFK kommer inte åt bollen. Någonting mer kommer säkert IFK få chansen att skapa. Man hade 104 decibel i klacken i målet. 105 där var blåvitt bäst. Mikko Albornoz vinner den där. Inte bara en gång utan två gånger förbi Sam Larsson. Och han gör det där mycket läckert.